då. Om man har fått källöversvämning via golvgrund exempelvis eller via gatan då. Medfart till källare, alternativ garage exempelvis. Vi försöker verkligen prioritera de hushåll som drabbas värst. Kontakt med fastighetsägaren, vi kommer ut på plats, försöker förstå, dokumentera och hur det här har hänt i protokollet. Vi arbetar för fullt just nu med att sammanfatta och förstå vad som hände här nu den 12 juni när vi fick ett väldigt, väldigt kraftigt regn som följde över lokala delar över Sundsvall och Skoftby. Väldigt många har hört av sig till oss. Hjälp till att hantera den här situationen. Det blir väldigt många försäkringsärenden. Det är så olyckligt många som fick översvämning i sin källare av det här väldigt kraftiga regnet. Och det var ju även hagel som ställde till det med. Så vi hade problem med gatuavvattningen då. Det låg stora vattenspiglar på gatan som ställde till det att ledningsnätet, det kom inte ens ner i ledningsnätet. Flertalet medarbetare, det är inklusive två avdelningar som jobbar väldigt mycket med att sammanfatta alla inkommande ärenden. Väldigt många som undrar var ju Trollhättan Energi i Trollhättans stad åt detta nu, vad hände sen och så vidare då. Hur regnet faller kan vi ju ingen rå för givetvis, men vi får ju som sagt jobba förebyggande och försöka reda ut hur vi går vidare och hanterar detta. Vi kommer ju arbeta vidare med uppströmsarbete som vi kallar detta då. Det här innefattar anslutningskontroll hos fastighetsägaren då. Har ju ett ansvar som fastighetsägare att koppla upp sig. Gå gärna in på vår hemsida och läs mer. Vi har länkat vidare till exempelvis räddningstjänsten och andra krisorganisationers informationstips i de här situationerna.